För jag är fånge. Inte fånge. Gäst. Men jag tillåts ju inte lämna er lokaler. Dessutom, det vill jag understryka, blev jag tvingad in i en bil när jag var på väg hem till min fru. För hit mot min uttryckliga vilja. Vi vill bara ställa några frågor, menige Trandy. Jag är inte menig, jag är civilist. Min tjänst avslutades 1926. Är jag anklagad för något? Slå ner. Ja. Låt oss börja. Den ni ser här, till vänster om mig, är min sekreterare Mrs. Stanfield. Hon kommer att stenografera vad som sägs under detta samtal. Stenografera? Så det är ett förhör i alla fall? Det tillhör rutinerna att stenografera och sedan skriva ut det samtal som jag har. Menige Trandy? Jag är civilist. Och vilka är vi? Ja, mitt namn är Hibbert. John Hibbert. Överstelöjtnant är min militära titel. Min uppgift är att vara samtalsledare. Och vår verksamhet är underställd brittiska utrikesdepartementet. Men vilka är vi, överstelöjtnant? Ja, vi är en avdelning inom Secret Intelligence Service. Underrättelsetjänsten alltså. Secret Service? Är jag förhörd av Secret Service? Ja, låt mig bara säga detta, min Italien. Ni är i goda händer. Jag upprepar. Vad är jag anklagad för, överstelöjtnant? Ingenting. Men då förstår jag inte varför jag sitter här. Slappna av nu, menige Trandy. Det här är som jag sa, ett samtal. Inget förhör. Nå, vad ska vi se. Låt oss börja samtalet som genomförs idag, 14 oktober 1938. Klockan är 17.55. Nu ska vi se här. Ni heter alltså Henry John Trandy. Är född 30 augusti 1891 i Warwickshire. Stämmer det? Ja. Ni enrollerade i militärtjänst 12 augusti 1910 i Green Howards Regiment och avgick 5 januari 1926. Stämmer det? Ja. Ni var förlagd på ön Guernsey innan kriget bröt ut 28 juli 1914. Jag ser också att ni har skadats i strid flera gånger mellan 1914 och 1917. Men har alltid kunnat återgå ganska snabbt till militärtjänst vid fronten. Ja, efter att ha blivit skottskadad i knät och inlagd på sjukhus i England så skrevs jag ut den 5 maj 1917. Och jag anmälde mig då på nytt, först i den tredje bataljonen Green Howards, men... Eftersom det inte blev en stridande enhet. Ja, var god, svara bara på mina frågor. Den 26 juli 1918 kom jag att ingå i Duke of Wellingtons regemente, 5:e bataljonen. Ja, eftersom den 3:e bataljonen inte blev en stridande enhet, sir, anslöt jag mig istället den 11 juni 1917 till den 9:e bataljonen i Flandern. Därefter till den 3:e bataljonen fram till den 14 mars 1918. Och sedan var jag i den 12:e bataljonen fram till den 25 juli 1918. Ja, kan ni fatta er kortare, tack. Ja, och därefter anslöt jag mig alltså ännu en gång den 26 juli till Duke of Wellingtons regemente, 5:e bataljonen, vilken jag tjänade under hela kriget från 27 juli till 4 oktober 1918. Ja, den 4 oktober 1918 avslutade ni alltså er tjänstgöring i 5:e bataljonen. Får jag fråga varför? Jag har fått medalj för mina tjänster, överstelöjtnant. Varsågod, svara på min fråga. Hade något speciellt inträffat vid den här tidpunkten, alltså mellan ungefärligen 20 september och 3 oktober? Ja, jag blev hemskickad eftersom man ansåg att kriget var vunnet, överstelöjtnant. Ja, men kriget var över först 11 november. Ja, jag fick i alla fall order att resa hem till England. Mer vet jag inte. Jag löd order. Ja. Genom en viss överstelöjtnant Harold Lee av 62 West Riding Division rekommenderas ni samma år att få Victoria-korset. Stämmer detta? Ja, det stämmer. Ja. Den 14 december 1918
proklamerades i tidningen London Gazette att ni fått Victoriakorset för, citat, i ögonfallande mod vid striderna i Marquion, Cambrai den 28 september 1918. Ja, ja. Ja, och så. Jag vill att ni berättar mer om vad som hände den dagen, Mr. Tandy. Vilken anledning, överstelöjtnant. Med all respekt så låter det som om ni redan tagit del av dessa händelser genom andra källor. Jag vill höra det från er, menige Tandy. Kan jag få en kopp te? Te? Jag har helst kobs. Min fru brukar alltid koka kobs te åt mig. Det här är ingen tebjudning, menige Tandy. Det här är ingen tebjudning. Var vänlig att besvara min fråga. Nåväl. Den 28 september 1918. Ja, ni får förlåta mig om jag inte minns alla detaljer. Det är trots allt 20 år sedan. Jag är väl medveten om tidsskillnaden, menige Tandy. Sedan krigsåren har mycket hänt i mitt liv. Jag har varit anställd som agent för Triumph Motor Company sedan 1926. Jag säljer alltså sedan 12 år bilar. 12 år som civilist. Till saken. Den 28 september 1918. Jag tänker. Ja, vårt regemente hade förflyttats ganska nära Marcon. Det var bara en by vid fronten i norra Frankrike. De kallade det kommun. Men nu var hela området ett ingenmansland. Tyskarna hade erövrat Marcon och de flesta byborna hade flyttat ifrån. Ja, det fanns en kanal. Jag minns inte vad den hette. Vår plutons uppgift var att erövra brofästet. Fienden hade maskingevär överallt. Ja, det märkte vi så snart som vi hade äntrat byn österifrån. Vi lyckades först ta oss in i några hus ungefär 60 yards från vattnet och försätta några tyska MG-skyttare i spel. Vi tog över deras maskingevär och påbörjade vår motattack. Efterhand fick vi övertaget och erövrade brofästet. Ja. Men på kvällen hände något, eller hur? Hände? Ja, efter striden slog vi läger vid brofästet och tyskarna verkade ha retirerat åtskilliga kilometer bakåt. Eldgivningen hördes nu bara på avstånd. Ja, vi höll på att äta när... Ja. När? Vadå? Menige Tandy, vad var det som hände? Vad var det som hände? Ja, vår pluton hade nästan blivit omringat av fienden. Skott kom ur skogen som omslöt fältet där vi slagit oss ner. Från två positioner, en västifrån och en norrifrån. Jag visste inte hur många de var, men gissade på få eftersom eldgivningen var sparsam. Inga kanoner, inga tanks. Förmodligen var de färre än en pluton. Kanske 50 man. Vad gjorde ni nu? Ge mig alla viktiga detaljer. Ja, eftersom ingen officer fanns kvar i den omedelbara omgivningen. Ja, de hade ju stupat under dagens strider. Inga officerer alls? Även underofficerarna hade stupat under striden i byn. Eftersom ingen officer fanns kvar i plutonen så då tog jag kommandot. Ja. Och vilka order gav ni? Jag beordrade bajonett på, överstelöjtnant. Jaha. Och sen? Sen? Han föll vid fienden, överstelöjtnant. Med bajonetter? Gevär med bajonett på, sir. Hade inte fienden kulsprut då? Fienden avfyrade inte längre någon MG-eld. Jag tror att vi hade erövrat de maskingevär som tyskarna hade haft under striden i byn. De hade sen retirerat över bron och in i skogarna. Vi själva hade lämnat kvar alla MGs utom två eftersom vi bara var 28 man, två sektioner. Varje sektion tog en kulspruta med sig över bron men efter några minuters eldstrid så tog ammunitionen slut. Ammunitionen tog slut? Ja, överstelöjtnant. Utan dragdjur är MG-ammunition tung att släpa på. Vi hade inga dragdjur den kvällen. Ja, de hästar vi haft med oss från våra linjer var skjutna. Vi hade alltså efterhand bara våra gevär, liksom fienden. Ja. Fortsätt.
Ja, vi drog oss snabbt också in i skogen. Fast då i skogen bakom oss där tyskarna inte höll till. Deras pluton använde alltså gevär, men eftersom det var skymning blev det ju svårare att träffa. Endast en kamrat, Harold Lister, blev sårad. Ett skott i vänster axel. Så kom en väldig kvällsdimma som gjorde det omöjligt att använda gevären. Och deras eldgivning upphörde helt. Ni sa att ni anföll med bajonett på. Ja, sir. Vi var 7 man som gav oss iväg från plutonen för att oskadliggöra tyskarna bakom deras egen linje. Ja. Bakom deras linje. Bakom deras linje. Jaha. Vilket resulterade i vad då? Ja, vi överraskade dem. De flesta gav upp. Förstår ni hur osannolikt det här låter? De flesta satt åt. Vi överraskade dem. Varför sköt de inte? Ja, de hann inte. Vi överrumplade dem. Flera tyskar oskadliggjordes ju också först i det tysta. Bajonetterna användes. Låter inte märkligt. Låter inte märkligt i era öron att tyskarna inte sköt? Ja, de hann inte skjuta. Förmodligen var de utmattade också. Jag menar av striderna tidigare under dagen. Hur som helst, vi kämpade och vi vann. Till sist återtog vi hela Marcon. Och det var det som var vår uppgift, sir. Mr. Stanfield. Stryktepartiet som börjar med, förstår ni hur osannolikt det låter fram till, vad var det nu? Det var det som var vår uppgift, sir. Mm. Nåväl. Låt oss fortsätta. De flesta gav upp, säger ni. Och de som inte gav upp hade alltså oskadliggjorts. Ja, sir. De var döda. Var det samtliga tyskar ni kom i kontakt med? De som ni eliminerade och de som ni tillfångatog? Ja, sir. Var det ingen som anfly? Nej, sir. Tänk efter lite mer. Enligt henne, jag ger er en möjlighet att fundera. Nej, inga tyskar han flyr. Ja, om man inte... Vadå? Ja, det vill säga om man inte räknar med ordonansen. Ordonansen? Ja, ni får ursäkta mig. Jag hade glömt bort ordonansen. Ja, var god. Berätta nu i detalj vad som hände. Vårt erövrade område var geografiskt ganska stort med tanke på att vi var en så liten stridsenhet. Vi väntade på förstärkning men den hade ännu inte kommit. Vår pluton delade upp sig på så vis att 21 man var kvar medan 7 man gav sig iväg för att eliminera tyskar. Helst med bajonett, annars med skott. Jag var en av dem som gav mig iväg bakom fiendelinjerna. Fortsätt. Ni pratar om en ordonans. Ja, jag var alltså ensam. Ålade mig fram genom terrängen och jag visste inte exakt vad tyskarnas ställningar var eftersom de nu varken gav eld eller gjorde några framstötar mot våra ställningar. Jag antog att de gjorde sig redo för att sova. Jag ålade mig alltså fram och sen... Ja, sen avancerade jag genom en tät skog. Tog mig från träd till träd. Plötsligt stötte jag på en soldat. Han satt med ryggen mot mig. Han vände sig om. Hade ingen gevär. Helt stora mustascher. Så mycket trött ut så att då åt ur en konservburk ensam. Ja, då såg jag att han var tysk ordonnans. Hade dokumentränsel och fältflaska korsvis över axlarna. Visserligen kunde han ha gripit efter en kniv. Han hade en sån också, men det gjorde han inte. Han bara satt där och stirrade på mig. Han stirrade på mig intensivt med de där märkliga ögonen. Han hade ett bandage runt midjan. Jag kunde se att det var blodigt. Han var sårad, antagligen av vår eldgivning under dagen. Så reste han på sig och log mot mig. Sa han någonting? Sökte han kontakt med er? Ingenting alls. Han bara stirrade på mig med de där knappa ögonen. Log mot mig. Ett snett leende, liksom hånfullt leende. Sa ni något? Nej. Vad gjorde ni då? Ja, min plan var förstås att ta honom till fånga och återbörda honom till vår pluton. Ja.
Ja, fortsätt. Men ja, det var något som, med de där ögonen. Det var som om han menade sig vara den överlägsne. Jag kunde ha dödat honom på fläcken, men jag kunde inte förmå mig att varken döda honom eller föra honom tillbaka som fånge. Ja. Ni kunde alltså skjutit honom? Dödat honom? Ja. Ni kunde alltså ha tagit honom till fångarna? Ja, men som jag sa, sir... Svara bara ja eller nej på min fråga. Ja. Jag kunde ha tagit honom till fångarna. Nåväl, nåväl. Vad gjorde ni istället? Ja, det var som sagt i skymningen. Det var dimmigt. Han låg mot mig igen, vände sig tvärtom och gick han iväg. Han bara gick. Ja, ett ögonblick senare var han försvunnen i dimman. Och jag visste inte riktigt om jag bara hade fantiserat alltihop. Strax därpå hörde jag några röster, cirka 25 meter längre bort. Jag smög mig dit och kunde då överrumpla 3 tyska soldater som hade lagt sig för att sova. De 3 tog jag sedan med mig tillbaka som fångar. Rapporterar ni till någon officer när ni återfått kontakt? Jag menar ju om ordonansen. Nej, sir. Vi hade först följt upp med att hantera de tyska fångarna. Och därefter, när förstärkningen har kommit, gällde det att fira att jag hade återerövrat byn och fått fienden att retirera. Ja. Ja, dessutom... Ja, jag glömde bort mötet med ordonansen. Glömde bort? Ja, det är först nu som minnena väcktes till liv igen. Är det något ni vill tillägga? Nej, sir. Jag har sanningsenligt sagt det som jag minns av den 28 september 1918. Jag slutade min tjänstgöring i 5:e bataljonen den 4 oktober. Ja, ni reste hem till England? Ja. Och i oktober 1918 fick jag Victoriakorset för mina insatser, sir. Ja, ja. Era förtjänster är välbekanta för oss, menige Tandy. Tack. Så, kan jag gå nu? Min fru väntar på mig, sir. Nej, inte ännu. Sitt ner. Varsågod, sitt ner. Aha. Ja. Jag vill nämligen berätta något för er. Innan ni går. Ja, jag lyssnar, sir. Nåväl. Ni känner till att vår premiärminister Neville Chamberlain besökt Tyskland nyligen. Nej, tyvärr, sir. Jag intresserar mig inte längre för politik. Om jag nu någonsin gjort det. Lyssna nu. Under ett besök i Berghof, rikskanslens residens, råkade han få syn på ett porträtt målat av en viss Matania. Målningen är i sin tur gjort efter en skiss av doktor Otto Schwend, som var militärläkare och en duktig tecknare. Han var involverad i slaget vid Menin Crossroads i oktober 1914. Ja, där var också Green Howards regemente inblandat i striderna. Andra bataljonen. Ja. Ja, jag var där och minns Menin Crossroads mycket bra. Jo, men låt mig nu fortsätta. Teckningens och tavlans motiv, alltså, är en brittisk soldat som bär på en skadad kamrat. Och det märkliga är att denne soldat... Han som bär på den skadade alltså, han ser ut att vara tecknad efter er. Menige Tandy? Ja, man känner faktiskt lätt igen ert ansikte. Jag tror inte jag förstår. Förstår ni inte? Nej, tyvärr, sir. Ja, då får jag väl förklara då. Rikskanslern fick tidigare syn på ett tidningsfoto av tavlan och ordnade så att han fick målningen sänd till sig i Tyskland. Ja, det är alltså tavlan som vår premiärminister Chamberlain såg vid sitt besök i Berghof för några veckor sedan. Mer exakt, den 15 september. Jaha. Ja, men inser ni inte fakta? Ja, kanske överstelöjtnanten kan förklara för mig. Herregud. Nåväl, jag ska citera de anteckningar som jag fått från utrikesministerns möte med rikskanslern. Rikskanslern ska ha sagt följande medan han pekade på tavlan. Citat. Den där mannen
kom så nära att döda mig att jag trodde att jag aldrig skulle få se Tyskland igen. Ödet räddade mig. Ni menar... Slut citat. Ni menar att... Det är inte jag som menar något. Det här är fakta. Mannen ni möter var Adolf Hitler. Mannen som ni alltså inte dödade den 28 september 1918 var Adolf Hitler. Herregud, vet ni inte att världen, om inget annat händer, står på randen till ett storkrig? Vet ni inte att den här mannen redan har tagit över Österrike och att han senare vid Münchenavtalet 29 september, alltså för drygt 2 veckor sedan, nu också annekterar Sydetenland, det tyskspråkiga delen av Tjeckoslovakien. Och att han nu är på väg att hota alla. Har ni inte hört honom hetsa massor med sina tal? Vet ni inte hur han har behandlat judarna? Eller de tyska socialdemokraterna? Många sitter i denna stund fängslade. Många har avrättats! Men som jag sa, jag är inte så intresserad av politik. Men jag har gjort min plikt som soldat och det från 1911 till 1918 och sedan från 1919 till 1926, överstelöjtnant. Mrs. Stanfield. Stryk det där jag sa från vet ni inte att världen? Ja, fram till många har avrättats. Tack. Tack. Ni. Förstår ni vad ett val har kostat oss? Nej, sir. Om ni bara hade gjort er plikt och skjutit honom, så hade vi sluppit hela det här... Men, ursäkta mig, överstelöjtnant. Ja, vad är det nu då? Alltså, jag vill protestera mot er formulering. Jag har gjort min plikt för drottningen och landet. Under 16 år gjorde jag min tjänstgöring för Storbritannien och kräver därför respekt. Ja, ni har... ni har rätt. Mr. Stanley, stryk det där jag sa. Från, förstår ni vad ett val kostat oss? Till... Förresten. Gör så här. Vi avslutar förhöret. Sätt ett streck vid protokollet. När jag säger... era förtjänster är välbekanta för oss, menigt Andy. Ta sedan ner följande. Citat. Förhöret med menigt Andy avslutas härmed. Ange klockslaget. Tack. Ni kan gå. Ja. Menigt Andy. Till er vill jag säga följande. Ni hade chansen att eliminera en av vårt lands och kanske en av den europeiska demokratins största fiender. Men ni valde att inte göra det. Förstår ni inte konsekvenserna av ert val? Förstår ni inte att vartenda val som ni gör kan få oerhörda konsekvenser? Inte bara för er själv, utan också för andra. Ja, till och med för... i helvete sköt ni inte, Karl! Ja, enligt lag ska obeväpnade fiender och fiender som ger sig inte avrättas, sir. Enbart tar sig till fånga. Men fan, ni behöver inte lära mig krigslagarna. Ni tog honom inte ens till fånga. Sir? Inte ens till fånga. Sir? Ja, men vad är det nu då? Ja, min fru väntar på mig med middagen och jag ber om att få utgå. Ni sa själv att samtalet var avslutat, sir. Ja, vårt samtal är avslutat för satan! Tack, herr överstelöjtnant. Men vad jag vill är att ni ska minnas vad ni gjort. Det är ett tungt ansvar som vilar på era axlar. Ni lät fiendens soldat löpa. Ni tog honom inte ens som krigsfånge. Jag vet mycket väl vad jag gjorde för 20 år sedan. Jag har gjort min plikt som soldat, överstelöjtnant. Mitt Victoria-kors är ett bevis på det. Plikt. Er plikt. Det var att oskadegöra fienden. Och det har ni inte gjort. Ta med fan, har ni inte gjort. Ni hade honom framför er. En blivande diktator. Ni kunde skjutit honom. Där och då. Ni borde ha skjutit honom. Min plikt var att genomföra de order som vi fick. Och det har jag gjort. Vår order var att återta Macron från tyskarna. Saknade förmåga att prioritera. Men något annat var väl inte att vänta. Ja, det finns väl en orsak till varför ni aldrig har stigit i de militära graderna under alla dessa år. Ursäkta. Ja, men det är klart att ni inte visste vem ni hade framför er. Men i alla fall.
Ni borde ursäkta. Ha skjutit honom! Ursäkta mig, kan jag utgå nu, överstelöjtnant? Ni menige. Menige, Henry Tandy gjorde ett livs största misstag den där dagen. Den 28 september 1918. Till skillnad från er vet jag nämligen vad herr Hitler är beredd att göra. Och det är något som... Ursäkta, sir. Ja. Ursäkta, sir. Jag är redan sent till min fru. Hon undrar nog vart jag har blivit av. Dessutom kanske middagen blir överkokt. Idag blir det torsk. Torsk! Ja. Ni blir skjutsade tillbaka till ert hus. Självklart har ni absolut tystnadsplikt om vårt samtal. Ja. Ni får hitta på något att säga till er fru. Ja, en lögn med andra ord. Utgå med ni tändning. Tack, sir. Ja. Till skillnad från er, men inte Andy, vet jag vad vi kan förvänta oss. Och det skrämmer mig. Det skrämmer mig mer än jag vill erkänna.